aggressiva löpningarna och i de här bollvinsterna han har haft. Sisi gör det där bra. Lava. Tid kvar för Sirius att jaga på. Men Assisi täcker upp. Han har varit riktigt bra den här matchen. Så han där, då kommer skarven från Järnsson. Och så kommer Assisi. Och så kommer målet. Eller av Per Hansson. Assisi gör det där bra. Och vi har 3-2. Och det är Peter Nilsson som får revanschera sig. Kapten Assisi kliver fram när det är som bäst och han swishar in 2-0 där. Mamma mia, 2-0. Vad händer här på Domnarsvallen? 6 poäng för Akropolis nu. Det ser bra ut, det går bra nu kompis. Ja, han är skicklig i avslutningslägena, Assisi. En gammal forward. Det är svårt att se sig som klickar in. Det är farliga passar.